är vår problemlösning. Vi har valt problemet med Electrolux dammsugare. Problemet var att när dammsugarpåsen var full blev suget på dammsugaren sämre och då klagade kunden. Vi behöver något som uppmanar kunden när dammsugarpåsen är full. Efter ett tag fick vi idén att om vi använder oss av sensorer kunde vi sätta dem väldigt nära påsen. Så när påsen är helt full har den ju expanderat till max. När den gör det rör den vid sensorerna. Här är sensorerna. Och då blinkar och piper en lampa vid handtaget. Här har vi lampan. Vår nya idé kommer inte påverka den nuvarande designen speciellt mycket eftersom sensorerna och lampan är väldigt små. Vår dammsugare ska tillverkas i en fabrik som ligger i Sverige så att den inte ska behöva transporteras så långt. Sensorn ska vara gjord av ofarlig laser och återvinningsbar plast. Likaså ska lampan vara tillverkad av en LED-lampa och återvinningsbart plast. Uppe vid handtaget ska det även finnas en högtalare som signalerar när påsen är full. Och om man är sugen på att köpa den här dammsugaren så finns den att köpa i Electrolux